Jag ska utveckla och förenkla och då tar vi och multiplicerar den parentesen med den parentesen. x halva gånger x halva x gånger x det blir x i kvadrat. 2 multiplicerat med 2 det är 4 och så sen den gånger den. x gånger 1 det blir x halva där, plus tecken. Sen blir det 3 gånger den så 3x plus 3x halva och så sen 3 gånger 1, det blir då 3. Sådär, okej. Okay. Då ska vi titta och se, sortera lite grann och slå ihop termer. Vi har x i kvadrat genom 4. Sedan adderat med x halva plus 3x halva, det blir 4x halva. Så antingen så skriver vi 4x halva här och förenklar. Annars så ser vi det att 4 genom 2, det går 2 gånger. Så vi kan ju skriva här direkt 2 stycken x av de här två termerna. Och sedan plus 3. Och då kan vi inte göra så mycket mer utan där har vi vårt svar.